lite wishful thinking. Mm. Och också det här oförutsägbarheten i politiken. När matsanktionerna infördes då så sa man, men vad bra, sa Rysslands ledare. För nu kan våra bönder äntligen liksom göra sin egen mozzarella. Vi ska inte ha fransk dålig mozzarella, vi ska göra vår egen då. Och så försöker man, och så har man öppnat en mozzarellafabrik då utanför Moskva. Men problemet är, vad händer ju, dels är den ju inte lika god, aptitlig, men dels vad händer om matsanktionerna försvinner sen igen då, högstgröts? Alltså, som du nämnde, Torbjörn, den här oförutsägbarheten är någonting som gör att folk är ju ovilliga att investera i egna pengar, givetvis. Varsågod. Jag heter Karin Rebas, jag är historiker och vill försöka ett makro-makroperspektiv på det här. Dra ett par jämförelser och fråga om er inställning till dem. För 2-3 år sedan träffade jag på gatan i Tartu Estlands förre överbefälhavare generalen Lanyot, som har ett starkt förflutet i de sovjetiska väpnade styrkorna och har på den tiden Estlands försvarsattaché i Moskva. Han kom fram till mig och sa, Putin rustar värre än Hitler. Ni måste ta upp detta, titta på siffrorna, på rustningssiffrorna. Jämför Putin och för några år sedan, efter 2012, och med Hitler efter 1935. Alltså, det går precis samma håll. Finns det här paralleller mellan Putinstaten idag och Nazityskland i slutet på 30-talet? Vi vet ju alla var nazistaten slutade. Alltså, rustningarna ledde vidare och vidare och vidare, och stormaktsambitionerna bara ökade och ökade allt eftersom väst gav efter, och det slutade ett världskrig. Kan man tänka sig att vi är på väg åt det hållet, men man kan också tänka sig att vi är på väg åt samma som Sovjetunionen var i slutet på 1970-talet. 1979 var jag i Italien för första gången och träffade där en estnisk ekonom som hade de allra bästa kontakterna i Gotland i Moskva. Han kände min far, så han pratade direkt med mig och sa, unge man, ni måste förstå en sak i väst om oss här i Sovjetunionen och vår ekonomi. Idag lånar vi, 1979, inte bara av morgondagens resurser utan också av övermorgons resurser. Det kan inte fortsätta på det här viset. Och det gjorde det inte heller för Sovjetunionen. På den tiden så sattes ju 40% av ekonomin av på militärmakten, mer eller mindre. Och det gick ju som det gick på 80-talet med, och så vidare och så vidare. Det bröt samman medan Hitler fortsatte mot 1 september 1939. Ser ni parallellmöjlighet här, eller är det tänkvärt överhuvudtaget att fundera bakåt lite grann och sen framåt igen? Jag tror att om jag för min del funderar bakåt så måste man erkänna att de som varnade för den här tendenserna på upprustningen, de hade rätt. Och det var många, jag själv, som har underskattat implikationerna. För att man såg samtidigt massa andra processer. Jag har levt i Moskva i flera års tid och man ser massa annat som har skett som så att säga, sa emot den här bilden parallellt. Så att det har ju skett, liksom, utvecklingen har gått i många olika dimensioner. Men där ska man ju ge då credits till de som då varnade, bland annat FOI som tidigt påpekade rustningen och den kapacitet som ryska försvarsmakten skaffades. Och vad de tänker göra med den, det är ju då steg två då. Jag tror att den här tyska jämförelsen, det som skiljer så att dagens Ryssland från Tyskland på 30-talet är att de flesta ryssar idag har ingen som helst vilja att delta i väpnad konflikt. Det är ju en väldigt känslig fråga. Man har ett väldigt begränsade specialförband, till exempel Krim och i östra Ukraina, som har förlitat sig på så här, proxyarméer, på olika lokala kriminella förmågor och vad du nu kan tänka dig att hitta som så här, människor som är beredda med att skjuta på andra människor. Men alltså det är massmobiliserat på det sättet som Tyskland gjorde och Sovjetunionen gjorde på sin tid. Den förmågan tror jag personligen inte Ryssland har. Inte idag, i närheten av det. Vill du lägga till något annat, tror? Nej, det är väl bara en fråga om en budgetrestriktion igen. Alltså, man har inte råd att hålla på så här givet vad som händer. Man har, till skillnad från den tidigare perioden, så har man faktiskt idag reservfonder. Man har en valutareserv som är rätt ansenlig. Men att köra på som man gör idag gör att det tar slut kanske om 18 månader. Men de är ju inte i skuld idag, staten. Hur stor del av ryska budgeten går till
militärer? Det där är omdiskuterat. Men om man bara tittar på den officiella siffran så är den över 20% i dagsläget av statsbudgeten som, alltså, som går till liksom en punkt som står försvarsmakt. Sen har du ju försvarsindustrin också som får en massa subventioner och liknande. Och sen har du andra liksom, pengar som cirkuleras. Så man får nog räkna upp det där ytterligare några procent. Kanske upp till 30, säger jag. Varsågod du. Ja, tack. Hej, mitt namn är Lars Wahlqvist. Jag har frågan om oljepriser. Vi har tagit en del om priset på marknaden, men är det inte så att det finns skillnader också i produktionskostnaderna? Vilket gör att det är en ökad känslighet i Ryssland med en hävstångseffekt. Om ni kan säga något om det är den saken. Ja, alltså alla länderna som är med i oljemarknaden har ju olika produktionskostnader. Så att det gäller även Ryssland, men jag vet inte riktigt mer specifikt vad jag tänkte. Men alltså, om man diskuterar hur låg kan oljepriset falla, så handlar det till en viss del då om vad kostar att ta upp shale oil i USA till exempel. De kostnaderna har ju fallit dramatiskt, så att de kalkylerna som tidigare sa under 70 så var inte det lönsamt, de kalkylerna gäller inte längre, för den teknologiska utvecklingen går rätt fort. Så att jag menar, vad som är en relevant bedömning idag kan jag faktiskt inte säga så här rakt upp. Varsågod. Tack, Peter Linde heter jag. Jag har två frågor. Den ena handlar om den demografiska utvecklingen i Ryssland som för inte så många år sedan utnämndes som en av de stora utmaningarna av Putin själv. Och då är en fråga, är det fortfarande en stor utmaning och påverkar den ekonomiska utvecklingen? Den andra frågan är kopplad till Kina. Ryska regeringen står på tumman för samarbete med Kina som väljer om man ska väga upp minskningen av samarbetet med Europa. Hur ser den utvecklingen ut och kommer man att kunna kompensera bortfall i handeln med EU med Kina istället? Om man tittar på den demografiska utvecklingen så har det i synnerhet varit två faktorer som har varit så att säga, problem, inte bara i Ryssland utan hela forna östblocket. Dels då låga födslotal. Det är inte unikt för forna kommunistländer, men det är utpräglat så. Och det började redan tidigt under kommunisttiden. Födslotalen funkar samma sak med de förväntade medellivslängden, i synnerhet för män då, som är i Ryssland idag i dagsläget, det är 60-61 år. Som är den förväntade livslängden. Den har givetvis gått upp. Torbjörn visade ju en massa siffror på den positiva utvecklingen de sista 15 åren med löner och liknande. Det driver ju också upp givetvis alltså hälsotal och välmående och så vidare. Folk dricker mindre stark sprit och mer vin och öl. Folk har liksom, sjukvården expanderar och kan operera fler hjärtinfarkter och rädda dem livet. Och så. Men det är fortfarande den positiva utvecklingskurvan har gått, den är för kort för att man ska kunna säga någonting om den. Det är något definitivt skifte som har skett. Utan det har skett en uppgång, en förbättring under de sista 10 åren, men den har nu börjat plana ut igen. Då, för att, återigen, som jag nämnde, resurserna till hälsovård och annat som är det som bestämmer med sådana här saker, de krymper ju. Sen var nästa fråga. Ja, Kina är naturligtvis en stor världsmarknadsspelare för alla länder. Och det vore ju konstigt om Ryssland inte också ville vara med på det fältet så att säga. Men där har vi ju en sak i till exempel med gasledningar, att rikta om en del av gasen över till Kina. Visst, det kan man göra. Det kommer ta tid att bygga den infrastrukturen. Kineserna kommer inte sitta där att liksom ge Ryssland extra goda inkomster, kineserna är rätt bra på att förhandla själva och så vidare. Så ja, jag ser det naturligt som att man vill handla mer med Kina, för Kina är en växande ekonomi. Men jag tror inte att på kort sikt det kommer substituera för EU eller USA. Tittar man på de avtal som har gjorts mellan Ryssland och Kina och som har lyfts fram som positiva exempel på det samarbetet, då är det bland annat en del oljeutvinningsenheter i östra Ryssland som då Kina har fått köpa helt enkelt. Och det är också någonting som är ett tecken på liksom den som har styrkan i förhandlingspositionen här, för att
Putin ägnade ett årtionde åt att nationalisera energiresurserna. Men nu på grund av sanktionerna, även kinesiska banker vägrar låna ut pengar till Ryssland, så tvingas man att sälja, avyttra de här resurserna. Inte till väst, men man gör det till Kina. Vi driver med en sista fråga innan vi ska få kaffe. Varsågod. Mitt namn är Ulf Danielsson. Jag hörde det här på radio idag att Putins ställning, som jag ser det, har stärkt. Genom att för ett år sedan när han var på ett möte med en massa EU-ledare så blev han så utskälld så att han gick i förväg därifrån. Nu är plötsligt det som har hänt i Paris, så ser EU, många EU-ledare, att man måste ha med Ryssland för en politisk lösning i Syrien. Det betyder ju, som jag ser det, att hans ställning har stärkts alldeles otroligt och att han kan få krediter och allt möjligt. Jag tror att, lyssnar man på Angela Merkel, så hon presenterade redan för slutet av förra året ett linjetal som hon ansåg det här måste gälla framöver på lång sikt. Där sa hon att vi måste ha Ukraina på ena sidan och sen andra viktiga frågor på andra sidan. Hur går det? Och hon har gjort särskilt. Jag tror att sanktionerna kommer ligga kvar så länge konflikten i Ukraina, Ryssland inte har så att säga backat. Krim är ju däremot en annan fråga. Men det här är så att säga ju också ett Ukraina aktör och man kan se vilka lösningar eventuellt som kan ske direkt mellan Ryssland och Ukraina. Det är inte otänkbart så att säga. Vad gäller Syrien så har ju Ryssland så att säga sett till att bli en aktör. Vilket gör att i ett förhandlingsbord, en diplomatisk lösning, och det är bara det som kan få slut på den här kriget, då måste Ryssland vara med. Och andra länder vi inte gillar med, naturligtvis från vårt perspektiv, mänskliga rättigheter och demokrati, Iran, Saudiarabien och så vidare och så vidare. För att lösa Syrien så måste man få med den här typen av ohelig allians, det är rätt övertygad. Vill du säga någonting ytterligare? Nej, det var väl en bra avslutning. Toppen. Tack så hemskt mycket. Nu serveras kaffe och så ses vi igen om en halvtimme till halv fyra. Välkomna tillbaka då.